Tenten. Det här är de 10 sakerna jag minns om datorer och internet på 90-talet. Nummer 10. E-mailadresserna. Alla e-mailadresser skulle ha liksom ett årtal i dem, antingen när man var född eller när man skapade den, eller 2000. Det var coolt att skriva 2000, för det var framtiden. Nummer 9. CD-ROM var ju någonting som kom och gick väldigt snabbt. Vissa singlar när man köpte dem, alltså CD-skivor singlar, hade CD-ROM som man kunde se musikvideon på dem. Nummer 8. Winamp-spelaren. Man kunde välja skal och liksom man skulle ha häftiga skal och man kunde ändra de här effekterna när låten spelades. Det var coolt. Nummer 7. ICQ-ljuden. Liksom, någon ville mig någonting. Jag är sedd. Jag går in på ICQ. ICQ är numera värsta sexchatten, men back then var det liksom det enda vi hade. Nummer 6. Aftonbladet chatt. Alltså, man kommer in i det första rummet och sen handlade det om att man skulle börja snacka med tjejer om man var kille och försöka få dem till ett rum där det inte var så mycket människor som vinden. Då hade man lyckats. Då var halva inne. Nummer 5. Floppydiskarna. Kommer ni ihåg de här? Ni som är lite unga kanske aldrig har sett såna här, men ni har sett dem när ni trycker på spara i de flesta program, för det är en liten diskett. Och det är därifrån de kommer. Spara till diskett. Nummer 4. Och på tal om floppy-disketterna, när man skulle installera ett program förr i tiden, då fick man liksom så här 10-20 sån här liksom sätt i diskett nummer 7 och så sätt i diskett nummer 8. Så några år senare liksom när man skulle ominstallera någonting, man saknade en diskett. Oh shit. Nummer 3. Spänningen att se en bild laddas. You get the point. Nummer 2. På sidan plats har vi det här samtalet man var tvungen att göra till ens mobiltelefon när någon satt på internet, för då blockerade den telefonlinjen och ringde man upp liksom för att det var skitdyrt att ringa på mobil på den tiden. Nummer 1. Och på plats nummer 1, naturligtvis modemuppkopplingsljudet. Detta underbara ljud, och de flesta minns det som att men saken var att när du kom till det ljudet, då var det inne, då hade du lyckats, då hade du kommit upp på internetet. Det var 10 saker jag minns från internet och datorer från 90-talet. Ni som inte är så unga, vad minns ni från era barnen? Vad var liksom er första upplevelse med datorer? Let me know in the comments, så ses vi nästa vecka. Bam!